Efter promenadvägen här så är det fina konstverk hela vägen. Så då vandrar vi vidare på konstverket. Och här har vi ett nytt konstverk. Not so fancy. Den här är häftig. Ganska vacker byggnad för att inte innehålla någonting. Tidigare var det en toalett. Det som är vackert är i så fall den här nedanför. Det är en
Första snygga konstverket. Och nu är vi på väg tillbaka. Konstverk nummer 2. Var väldigt fin. Det var riktigt roligt. Frågan är vad den här ska föreställa. Det är nog favoriten. Det är ett konstverk i alla fall. Thank you.
söt. Nu ska jag gå hemåt i rask takt.